Då ska jag försöka sammanfatta lite vad det är vi har gjort. Först ska jag bara inledningsvis säga lite då kort. Vi började med att titta på att när marknadsföringslagen är tillämplig, vi började med att titta lite på syftet med marknadsföringslagen. Sen tittade vi lite på själva innehållet i marknadsföringslagen, alltså vad regleras. Vi tittade lite översiktligt på vissa saker och så har vi gått i detalj på aggressiv och vilseledande marknadsföring och de olika påföljderna. Nu ska jag avsluta med någon slags röd tråd-grej här där jag vill visa lite hur de här olika sakerna hänger ihop i ett så kallat tillämpningsexempel. Det är inget konkret exempel eller så, men ett tänkt scenario. Vi tänker oss en marknadsföringssituation på något sätt. Och då kan man ställa lite frågor till den här marknadsföringen. Man kan bland annat fråga, är marknadsföringen vilseledande? Det kan ju vara intressant. Och då tittar man ju då i 8:e till 10:e samt 12:e till 17:e paragraferna för mer information om det här. Eller i det där, kom ihåg, svarta listan i EU-direktivet kan man också få lite information. Eller på något annat ställe, ni kommer ihåg att jag visade att det till exempel på Konsumentverket finns massvis med texter om vad som är marknadsföring i enlighet med god marknadsföringssed. Ja, så. Men vi tittar i det här fallet på just vilseledande och då tittar vi framför allt på 8:e, 10:e, 12:e eller 17:e paragrafen. Det är frågan. Sen så får man också ställa sig en annan följdfråga som kan ha betydelse för påföljden sen. Är marknadsföringen på grund av vilseledningen så kallad otillbörlig? Alltså har den på ett sådant sätt vilselett så att den påverkar eller den sannolikt påverkar mottagarens förmåga att fatta ett välgrundat beslut. 8:e paragrafen. Eller omfattas den av några av punkterna i svarta listan här, alltså bilagan till EU-direktivet som vi har pratat om, som ligger länkat också i lagtexten om man tittar på till exempel någonting. Om svaret är ja på de här frågorna så kan alltså någon eller några av påföljderna här bli aktuella. Till exempel förbud enligt 23 paragrafen, förenat med vite i 26 paragrafen. Det är ett exempel på det. Det kan också vara så att om man bedriver vilseledande marknadsföring så kan man ju få betala marknadsstörningsavgifter eller någonting sånt. Ja. Lite exempel på, och nu är min dotter jättearg där nere, lite exempel på hur det här hänger ihop. Jag hoppas att ni har fått ut någonting av den här lektionen. Nu är det dags för mig att sluta och gå och ta fredag och ta hand om min familj. Det låter som att min lilla dotter är lite arg där nere. Ha det bra, hej då!